blir inte arg på mig nu, de här stora, vad ni nu är. Ni behöver inte ta... Oh! Hej allihopa, välkomna till Subnautica. Jag har spelat det här lite grann i betan, liksom just när det var precis i början, när det var lite early access på det. Så jag har inte kört det här på jättelänge, men jag kommer ihåg att jag tyckte om det väldigt mycket. Och jag kommer inte ihåg jättemycket av det, men lite grann i alla fall. Och jag tänkte, vi ska spela lite tillsammans. Så vi kör ett nytt spel, vi ska köra överlevnad. Och vissa kanske skrattar åt mig för att jag väljer svenska. Men jag känner att det, då blir det inga missförstånd med någonting när de pratar om några sjukdomar eller liknande. Och ja, det blir lite helt enkelt enklare att förstå, tycker jag. Så att, men vi kör helt enkelt, så får vi se hur detta går. Jag tror det är några kontroller vi måste ändra på, men vi får se. Ja, just det. Ja. Ja, just det. Vi befinner oss ombord på vi har befunnit oss och som bor på ett rymdskepp som är i en annan galax. Jag tror det är en annan galax. Och nu ser det väl ut som att vi har varit tvungna och hoppat ut i någon nödkapsel ner på en planet som vi kommer att landa på. Och ni kommer märka ganska snart att det är lite vatten där, om vi säger så. Det är lite vatten, om vi ska uttrycka det så. Men nu brinner det här inne, så nu måste vi ju... Nu, hörru! Släpp loss mig, nu! Oj, jäklar! Hur gör jag nu då? Oj! Okej, och vi släcker elden! Jag borde bli brandman! Oj, oj! Sluta! Hörru! Okej, bug report. Nu ska vi se, vad händer nu då? Okej, starta upp i nödläge. Altera. Ska vi se vad den här säger nu då. You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive to keep you alive on an alien world. Please refer to the data bank for detailed survival advice. Good luck. Det tab alltså. Yes. 1, 2, 3, det är de där knapparna där nere. Jajamän. Den där måste jag laga. Här är... Ah! Första hjälpen kit. Det kan alltid vara. Det kan ju aldrig slå fel. Sen kan man crafta saker. Där måste vi också laga. Men vi klättrar upp då. Oj, här är det något. Tjena! Oj! Som jag sa, det är lite vatten här. Och jag kan säga redan nu att har man lite fobi för liksom lite vatten och vad i helskotta är det där? Det syns inte nu, men om jag gör så här så ser det läckt upp i hörnet. Sjögräs förmodligen. Men som sagt, har man lite fobi för vatten och havsdjup och sånt och sjö och djur, så varnar jag redan nu att jag tycker att ni inte fortsätter titta. Men då kör vi! Ska vi se. Oj, oj, oj! Wow! Getting your feet wet. Okej. Då är det ju nu då. Ska vi se. Och vi börjar väl plocka lite grejer här då. Ska vi se, svamp kan man alltid ha bra. Jag kommer ihåg att man hade någonting med svamp att göra. Fisk måste vi också ha. Så att vi kan... Vi måste ha fisk. Nej men hörru du! Hörru! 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 Kom tillbaka hit! Hörru! Ah, metall! Det kan vara bra. Bumerang och... Nej men hörru! Wow! Ja just det, den där är fula nissarna. Tja! Jag går inte åka på dig. Nej. Oj! Oj jäklar vad jag... Tänk om man kunde hoppa sådär. Man där... men vi får helt enkelt hämta lite någon form av metall då. Men vart... Vi måste hitta lite mer metaller och grejer. Där har vi metall, det där blir skitbra. Limestone.
Ja, just det, men det, ja, det var koppar och sånt. Is an essential component of all powered equipment. Your probability of bladderfish. Bladderfish. En blåsfisk om något slag. Och här är ännu mer sån där limestone liknande. May have unexpected applications. Utilizing alien resources is a sniglarna snackar. Men hör, kom tillbaka hit. Den lilla fuling där. Lilla fuling. Undrar om jag kan tillverka några grejer. Jag kan crafta lite. Om jag inte minns fel. Så ska vi se. Vi borda flytt. Flyttkapsen. Borda flyttkapsen. Nu ska vi se. Ja, vatten behöver vi. Det behöver vi. Vi börjar bli lite törstig. Och lite hungrig också. Men då kan vi ju... Ska vi crafta då? Nej, men det är titanium. Det kan vi göra. Det behöver vi för att tillverka saker, kommer jag ihåg. Nu ska vi se där. Åh, det där vet jag inte om vi behövde den. Batterier, vad? Åh! Luftkapsel! Måste vi ha. En tank. New blueprint acquired. Bladderfish. Sea glider. Ja, men just det. Det var ju sådana grejer det där. Men nu ska vi se här. Vi tillverkar ett batteri kan vi lika gärna göra. Så. Energy cell. Åh, scanner! Scanner behöver vi ju till alltihop, egentligen. From salvage technology and to record alien biological data. Ja, precis. Så var det. Mat. Nom nom nom. Om nom nom nom. Om nom nom nom. Så lite vatten. Om nom nom nom. Tillverka den sista maten också. Där och så. Nej, men nu där behöver man salt till. Men vad är, nu ska vi se, där high capacity tank. Då behöver jag glas, silver. Vi kör så där så länge, så kan vi lyfter av oss lite grejer här. Så det där, kommer jag ihåg att det går mycket fortare om man kan göra sådär, när jag behöver klicka så här, di. Så kan jag bara scrolla så där. Det blir jättebra. Vi tar med oss lite vatten också. Det där blir jättebra. Så, nu ska vi utforska lite mer. Ja, just det. Nu är det en animation här också. Säkert för att vi inte har gått igenom här än. Oj. Blut. Jaha, men då behöver jag lite mer grejer här då. Och så ska vi ha scanner. För vi kan scanna lite grejer. Self-scan. Self-scan complete. Vital signs normal. Continuing to monitor. Oop, jag hörde. Hörru, du är närgången. Hörru! Men skaffa en toalett, hörru. Hörru, du det. Åh, hallå där nere. Vad var det där? Lite rädd faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes. Further study recommended. Krälranka. Liten krälranka. Ja. De här kommer jag ihåg att man kan plocka upp. De behövde vi. Kniv har jag för mig att vi ska använda också. Krälranka. New blueprint acquired.
luftbubblor! Bubblor, bubblor! Bubblor! Mina bubblor. Nu kan jag vara nere längre. Det är läskigt där nere. Men den där blir bra. Den där behöver jag ju. Skrot kan jag ta. Nu är inte någon som vill bli. Bli inte arg på mig nu, de här stora... vad ni nu är. Ni behöver inte... Fuck this place! Helskotta eller? Oh my god, jag hade glömt bort. Det är läskigt också för att det är så mörkt. Och då vet jag om att det där är inte ens en av värre grejerna. Jäklar. Jaha, men då är det ju frågan den också. Fenar! Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core sustained during planet fall. Ja, då kan vi simma lite snabbare. Oj. Okej. Kniv. Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime. The knife remains the only exception. Okej. Men vi behöver mer fragments. Alltså. Men vi slänger av oss lite mer grejer här. Det blir bra. Det blir... Nej, fel! Så. Där blir det. Och hur ser det ut med... Vi kan dricka lite vatten. Så. Vi kan slänga in den också. Så. Vi kan använda den där också. Så. Nu! Ut på nya äventyr. Jag tror vi tar och avslutar det här avsnittet. Tack så mycket för att ni kollade. Så syns vi i nästa avsnitt. Tja då!